Hej, jag heter Marcus, jag är slöjdlärare och jag har byggt den här kulmaskinen. Det är kanske det bygge som jag är absolut mest nöjd med. Och jag tänker sälja den på Tradera och du får gärna bjuda på den. Alla pengar som jag får in på att sälja den här kulmaskinen kommer oavkortat att gå till Palestinagruppernas arbete för att hjälpa dem i Palestina nu som används av Israel. Så lägg gärna ett bud och du ska veta att alla pengar kommer fram.